Ja, ska vi hålla gårdagens föreläsning idag istället? Det tog några timmar att åtgärda de små bekymmerna som jag råkade ut för här igår. Men det ordnade sig till slut i alla fall efter diverse manövrar. Men idag så ska vi ta och gå vidare då med själva C-sharpandet här och titta lite på operatorer, styrstrukturer, undantag och filer. Fortfarande kommer det vara som så att det kommer bli väldigt mycket fokus på de skillnaderna som det är gentemot JavaScriptet, som det är det som ni har med er in i den här kursen. Så vissa delar hoppar jag över rätt så kvickt och andra delar där det skiljer sig åt pratar jag lite mer runt omkring det hela. Det är väl inte ingenting att hålla på utan det är väl bara att köra på. Och operatorer då börjar vi med de aritmetiska först och ja, plus, minus, multiplikation, division och här heter den inte restoperator utan här heter det modulusoperatorn istället. Fungerar på samma sätt. Så jag menar det är inga konstigheter överhuvudtaget egentligen med det här. Eller hur är det egentligen med det här? Det är ju lite konstigheter faktiskt med de här sakerna. Och därför ska vi ta och börja med oss att skapa en liten .NET new console minus o demo får väl det här heta då, för det är väl demonstrationen jag ska syssla med. Så att vi bara ser, sen så behöver vi göra det här lite större. Sen för att säkerställa att allting går bra så är det bra att vi provkör det här också, så förhoppningsvis ska det komma ut Hello World då. Det gör det ju va? Så fine, bra. Behöver vi inte roa oss med det längre. Så vad ska vi skriva? Nu kommer jag skriva var här, men var vill jag bara påpeka en gång här. Det är ingen datatyp i C-sharp på något sätt, utan det är bara en symbol för där egentligen den egentliga datatypen är. Och anledningen till att jag skriver var här är att jag inte vill avslöja för mycket. Så okej, frågan är då om ni kan se det här nu då. Så kanske ni ser det lite bättre. Vad är det som kommer att skrivas ut av den här lilla kodsnutten, två satser? Så bara kolla här liksom. Vad i helsike.
Fasen var det för länge då. Det här är högst märkligt. Ja. Nej, det var det definitivt inte. Jag fick inte igång datorn här överhuvudtaget. Men jag har ju inte ändrat på någonting alltså sen i måndags. Men. Nu är vi med igen då. Så får vi väl köra en liten repris på det lilla som jag hann säga. Så, strul idag med, men nu börjar vi. Operatorisk styrstruktur, undantag och filer är det som kommer att handla om idag. Och vi ska väl köra igång det här då. Lite grann och prata först om aritmetiska operatorer. Aritmetiska operatorer, det är plus, minus, multiplikation, division och modulusoperatorn som den heter här och inte restoperatorn. Men funktionen är exakt densamma. Typ. För det är ju det det handlar om här, typer. Det här är starkt typ att det påverkar faktiskt något om hur de här aritmetiska operatorerna fungerar. Så vi ska bara kika lite på något exempel här då. Där vi just kör med de här aritmetiska operatorerna. Frågan är här bara liksom, vad kommer att skrivas ut här? För addition fungerar precis som vanligt, och subtraktion som vanligt och multiplikation som vanligt. Och frågan är hur det fungerar med division här. Vad är det för något som kommer att skrivas ut här? Har vi något förslag på det? Okej, är det någon som är bombsäker och gissar på noll? Då kör vi väl det här och får vi se vad det är för någonting som skrivs ut. Och noll kommer det ut mycket riktigt, men vad skjutsingen? Hur kan det där komma sig då? Varför blir det noll då? Det är väl det som är det intressanta. 3 dividerat på 5, det borde bli 0,6 va? Och så kommer svaret där. Förmodligen baseras på variabeln som skapas. Nej. Men vad gör det till en int? Ja, nu börjar vi närma oss lite här. För det, här, det som vi har här nu då. Det är alltså en heltalsdivision. Och en heltalsdivision innebär att resultatet av det här aldrig kommer att kunna innehålla några decimaler. Eftersom den här skriven litteral som det här kallas rakt upp och ner på det här viset, vilken typ kommer det här tolkas som? Jo, ett heltal av typen int, eftersom det är standardtypen för heltal i C-sharp. Så trean är ett int. Surprise, surprise. Femman är ett int också. Och dividerar vi ett int med ett int så får vi resultatet av den här operationen som ett int också. Så result här kommer att innehålla just värdet av resultatet av heltalsdivisionen. Nämligen 0. Och det är det värdet vi skrivs ut. Som kommer att skrivas ut. Så när det gäller division, då gäller det verkligen att vi har koll på läget. Vad det är för någonting som händer och sker här. Istället för var här hade jag lika gärna kunnat skriva int med en gång. Och det hade varit helt okej.
Om jag nu vill göra någon av de här nu då, om jag vill att det här ska vara en flyttalsdivision då, då måste någon av operanderna, tre eller fem i det här fallet då, vara av typen double eller något annat flyttalstyp. Och det kan jag åstadkomma till exempel om jag skriver 5.0. Om det blev ett rött streck under, varför det då? För nu är det en flyttalsdivision och nu är result här, det är ju int. Och man kan ju inte stoppa in ett double i ett int precis hur som helst, eftersom ett double kan vara så mycket större, har representerat mycket större värden, och att int klarar av att hålla så där. För måste jag uttryckligen tala om att det är okej, okay, att jag vill göra om det här resultatet till ett int eller så. Får jag väl skriva det som jag har här istället då. Varför gnäller han om den då? Vad fan sen? Nu skriver jag rätt också. Så kan jag skriva dit rätt typ här. Det var en liten diskussion här. Går det inte bra att skriva float? Nej, det är ett flyttal det också. Double är bara ett flyttal som kan vara lite större. Och float går bra att skriva. Finns det många typer av varor som kan ta emot flyttal? Det beror på helt och hållet. Alltså när vi avrundar de här, eller rätt sagt när vi tilldelar de här, de görs om implicit då, så går vi från en datatyp som är så att säga mindre än den vi vill tilldela, så brukar det gå alldeles utmärkt att göra det. Så går jag från ett int till ett double så sker det implicit, men går jag från ett double till ett int då, liksom, då går det inte så bra. Det finns så många datatyper och olika varianter där. Så där får man vara lite uppmärksam. En annan diskussion som kan vara värd att ha också. Ska jag skriva rätt datatyp där med en gång eller ska jag skriva var? Har ni några åsikter om det där? För jag menar, skriver jag var, då behöver jag inte ha koll på det. Det har ju kompilatorn åt mig. Behöver jag inte fundera närmare på det här huvudtaget. Har ni några åsikter? Ska jag skriva dit datatypen som jag, om jag nu vet vad det är för någonting? Eller ska jag ta och skriva dit var? Ja, vad vet, nu får jag inte det resultat jag vill ha, får jag här. Vad är det för resultat jag vill ha? Ja, men jag kanske vill ha en heltalsdivision här. Så då är det helt okej med att jag får det resultatet som jag vill ha, det vill säga 0. Och i så fall kanske man ska skriva int. Ja, men det behöver jag inte göra, för när jag kompilerar, när jag kör genom kompilatorn då, så kommer kompilatorn upptäcka att det här är ett heltal, och då kommer den ersätta var med int innan den fortsätter kompileringen, om jag uttrycker mig lite slarvigt, men ungefär så. Koden blir bättre dokumenterad om jag skriver dit int här. Ja. Nu ska vi se, hur går det här då? Kanske för att vara tydlig. Och så vidare. För andra som läser koden, större kontroll. Ja, det finns två olika skolor här. Det finns de som tycker att är det som så att jag alltid vet vad som står till höger om tilldelningstecknet, då ska jag alltid skriva dit datatypen. Och det är av den anledningen att det blir lättare att läsa och förstå koden. Och det ska man aldrig underskatta. Finns det den här skolan som tycker liksom, ja men skjutsingen, det gör ju ingenting att det står var där liksom. Det är ju starkt typet att språket kompilatorn tar hand om allt åt oss, och det är ju inga bekymmer. Det är de två olika skolorna som finns. Hur ska ni göra då? Vilken skola ska ni tillhöra? Ja, det viktigaste är att man som vanligt är konsekvent, kan jag ju tycka, va? Och i den sitsen som ni befinner i, där ni kommer från ett språk som inte är starkt typat till ett språk som är starkt typat, så tycker jag väl att det här är ett mindre bra sätt för er att göra det på. Jag tycker liksom att det är så viktigt att ni lär er hålla koll på vad det är för några olika typer egentligen och vad innebörden av dem är.
Så att skriv ut det. Ibland så är det som så att man inte vet vad det är för någon typ, som till exempel, ja, vi kan skriva så här. Oj. För det här är nämligen en anonym typ. Den har ingen aning om vad den är för någon datatyp egentligen, va? Den kan åt implicit convert anonymous type till int. Alltså vad ska den här heta då? Det har vi ingen susning om. Så i det här läget tycker jag det är helt okej att man skriver dit var det. För då bestäms det här i samband med kompileringen, va? Sen är det väl så här, i och med att det här är starkt typat språk, så är det ju få tillfällen man kanske skriver kod som ser ut så som jag har visat här. Det är kanske här också i examinationsuppgiften faktiskt. Den första, men det är bara för att den ska vara så lik som möjligt det som ni har gjort i JavaScript, som jag har valt att lägga upp det på det viset. Det finns tillfällen där man har jättestor användning av de här anonyma datatyperna, men det är sällan som man jobbar med det externt, alltså att man returnerar värden som är anonyma, utan det, då väljer man hellre att kapsla in det i en datatyp som är känd, om jag uttrycker mig så. Men det finns alltså tillfällen då var är på sin plats. Om jag nu är som så att jag vill ha det här till ett double, så att eftersom jag får ett felaktigt resultat här då, jag kanske vill ha flyttalen här, jag vill hemskt gärna dividera 3 med 5 av någon outgrundlig anledning med en applikation. Hur sjuttsingen ska jag ta och skriva då? Jo, det fanns ju lite olika sätt att göra det på. Jag kan låta en av operanderna vara double. Då har vi ett int dividerat med double, resultatet blir ett double. Så antingen skriver jag 5.0. Eller 3.0. Då är den ingående, någon av de ingående operanderna i det här fallet, ett flyttal. Jag kan också skriva dit ett d för double då. Ett litet d eller ett stort d. Själv så föredrar jag små d, för det är lättare att läsa. Alltså att du förväxlar det stora d med en nolla till exempel eller någonting sånt där. Ett annat alternativ det är att jag ser till så att jag typomvandlar trean från ett int till ett double. Och då ska ni ju vara uppmärksamma på, det är ju inte så begåvat kanske att göra på det här viset då, va? För parenteserna har högst prioritet, va? Så då tar den 3 dividerat med 5 som är en heltalsdivision, 0, och sen så gör vi om nollan, heltalsnollan till en flyttalsnolla, så blir det 0,0, men 0 är lik för basket, va? Sen gäller det att ha koll på operatorprioriteten här också, va? Vilken operator går före en annan? Jaha, men här blir ju 2,1, det ser ju alla. Nej, det blir det inte. Det blir 1,5 det här. Eftersom den kommer att göra 3 dividerat med 5 som är en heltalsdivision som blir 0. Och sen därefter så kommer den ta 1,5 plus 0 och då blir det 1,5, va? Så det här med aritmetiska operatorer, det är inte lika tillbakalutat, om jag uttrycker mig så då, som det är när det gäller hur vi skriver saker och ting i JavaScript. Utan här måste man verkligen ha koll på allting som händer och sker i samband med en aritmetisk operation. Och sen, vad är skillnaden på float och double storleken? Hur många signifikanta siffror det är som respektive datatyp innehåller. Hur stora tal vi kan lagra i dem. Jag kommer inte ihåg riktigt double om det är 10 upp till 300, 8, 9, 10 någonting, och en float om det är 10 upp till 37 eller någonting sånt där. Men det är det som är skillnaden. Hur många byte respektive tar i anspråk? Och debugga, kanske man ska passa på det här lilla exemplet och visa också. Det
fungerar precis på samma sätt som när det baggat JavaScript-kod. Med andra ord, ut till vänster om de här radnumren så är det bara att klicka så blir det en röd punkt i det här fallet. Och sen så ska vi väl debugga också. Nu har jag väl redan kört det här en gång, så då ska det väl förhoppningsvis gå alldeles utmärkt att köra det här. Oj, vad stort det var. Exekveringen stannar vi på den satsen där vi har satt själva brytpunkten, och här kan vi då titta på de olika statusen som de respektive variabel har. Som i det här fallet så har vi ju args och vi har ju result, och så ser vi att result minsann är ett double och att den har värdet 1,5. Jag menar, det ser ut precis som vanligt här. Vill jag fortsätta, vill jag hoppa över, vill jag hoppa in i, vill jag hoppa ur en metod och så vidare. Men inga konstigheter överhuvudtaget beträffande debuggingen. Och debuggar bör ni göra för att ni ska få en djupare förståelse för vad det är för någonting som händer och sker i era applikationer. Det går alldeles utmärkt att använda sig av konsol write-line i debuggläge, men kör vi konsol readline då går det inte så bra, för nämligen den här debug-konsolen, oavsett om ni kör vilken plattform ni kör på, så kan inte den, kan man inte använda debug-konsol för att mata in uppgifter. Utan då måste man gå in och ändra på saker och ting i launch.json här, för den innehåller nämligen vilken konsol är som ska användas här. Och så som det står här i, vill man veta lite mer om det där så kan man bara följa den här länken. Så står det lite beskrivet runt omkring det där. Antingen kan jag ha external terminal, integrated terminal eller internal console. Om väljer integrated terminal, då kommer saker och ting att ekas ut i terminalen istället så fort som jag kör min applikation. Ja. Är det någon skillnad mellan console write och console write line? Är det någon skillnad mellan console write och console write line? Ja, skillnaden är line. Då blir det en ny radstecken. Använder vi console write och liksom stannar prompten eller markören, eller hur ska jag uttrycka mig, egentligen på samma rad fortsatt. Men använder jag console write line så läggs det automatiskt till ett ny radstecken. Jag ändå håller på lite här, så nu har jag inte plockat det här från något repro, men nu körde jag med Git init och jag kommer bara köra lokal. Jag kommer inte pusha upp det här, men jag vill visa lite saker här i alla fall. Nu ser det kanske lite annorlunda ut här, men det har att göra med att jag har en PowerShell prompt här. Och det är push it samtidigt också. Jag kommer inte ihåg, jag håller på med så mycket olika konfiguration. Men som ni ser så blir det ju lite gröna saker ute i editorn här, och det här betyder ju helt enkelt att de här, de är trackare, och jag ska ju kunna skicka upp de här på något sätt, men nu vill jag ju inte ha med mig allting här egentligen, va? Och det som saknas här i det är ju en git ignore-fil, men vilka filer och kataloger är okej att ignorera då? Vilka bör man ha med sig? Ja, det är ju lite bökigt att hålla koll på det där. Då kör vi en liten repris för er som hade handledning här i förmiddags. Man kan ju köra git ignore, det kan man göra på jättemånga olika sätt. Man kan använda sig av gitignore.io, och här kan ju då mata in. Vad kör jag för någonting då? C-sharp, visual någonting, studio code.
Och i det här fallet så är det Windows-operativet. Windows, sådär, create. Och där har jag min .ignore-fil som kommer att fungera för den här projekttypen som jag sitter och kör nu. Så i det här fallet så skulle jag bara behöva kopiera det här och skapa en .ignore-fil alltså i roten på mitt projekt. Men nu har jag ju lagt till lite saker och ting i min utvecklingsmiljö här. Så jag har ju lagt till... Ja... Ska bara hitta den också. GI heter den. Och den här GI-tillägget då, den kommunicerar just med Ignore. Dot-ignore, den som jag visade här precis nyss. Så i och med att jag har det här tillägget installerat så kan jag ju skapa min egen ignore-fil här. Ctrl-Shift-P trycker jag på för då får jag tillgång till min, ja, ska vi kalla det kommandopunkt. Jag kommer inte ihåg vad den heter den här. Men GI är det i alla fall som jag ska skriva här. Så. Och vad är det för någonting då? Ja, C-sharp var det väl. Så där så har den skapat en ignore-fil. Men det var ju lite andra grejer. Okej, då får jag köra det här igen med GI. Och sen så var det väl Visual någonting, Studio Code. Jag vill lägga till det, jag vill inte skriva över det, så lägger vi till den där. Och sen så kör vi väl en gång till för operativsystemet då. Windows. Vi lägger till den där. Sådär. Och istället för att nu stod, jag kommer inte ihåg hur många filer det var innan här nu då, source controllen här, men nu är det de här som kommer att skickas upp då till GitHub, om det nu är som så att jag gör en push så småningom. Brukar ni köra det här internt inuti Visual Studio Code eller? Gör ni från kommandoprompten eller hur gör ni? Det här är väldigt enkelt annars, jag menar first commit, control shift, så där färdigt. Sen om jag nu har den här kopplad mot, alltså att jag har en remote kopplad till det här, nu har jag inte det, då är det bara att klicka här ner till längst ner till vänster för att skicka upp saker och ting och hämta ner saker och ting från GitHub. Så man behöver inte hålla på och skriva i terminalen om man vill. Ska man, varför säger jag det här då? Jo, alltså det kan finnas ett visst motstånd att skriva det här git commit minus m och så vidare va? Och sen så git push och allt möjligt sånt där. Här är det buslätt att göra. Här finns det ingen ursäkt så alltså, tycker jag att inte göra mängder med commits. Släpper vi det? De aritmetiska operatorerna i alla fall hur som helst, plus, minus, multiplikation, division och modulus. Får man ha lite koll på beroende på vad man har för datatyp alltså. Va? Och så fort som jag skriver en literal, det vill säga 123 till exempel, då kommer den att tolkas som ett värde av typen int. Skriver jag någonting som innehåller decimaler kommer automatiskt att tolkas som någonting som är av typen double. Vi har de sammansatta tilldelningsoperatorerna som vi ser längst ner här också. Vi har även öknings- och minskningsoperatorerna. Så det här är egentligen inga nyheter alltså jämfört med JavaScript överhuvudtaget. Men återigen, tack vare att det är starkt typat språk där så får man ju ha lite koll på läget va. Vi kan väl ta och titta på den här historien för det kan vara värt att diskutera lite kort runt omkring det.
Det där har vi redan diskuterat och berört. Det där, liksom den här gäller ju att ha koll på operatorprioriteten också. Om vilken som går före någonting annat, om de är höger- och vänster associativa och så liknande med. Om man ska vara riktigt petig. Men om jag nu har ett flyttal och sen så gör jag om det här flyttalet från någonting med massa decimalsiffror. Som i det här fallet så Celsius har ett värde som är av typen double, det är ungefär 5,6. Och är det som så att jag vill göra om det här till ett heltal då, och jag bara typomvandlar det här resultatet genom att skriva int inom parentes framför variabelns namn, så innebär, kommer det bli som så att det blir ingen avrundning som sker här, utan det här blir en trunkering, så den klipper allting efter decimalerna. Sen om vi hade haft värdet 5,99999 här, så hade vi skrivit här nu då int inom parentes Celsius, och så hade fortfarande resultatet av den här operationen blivit 5. Sen har vi någonting lite här ovan också, va? Där det står Celsius rounded. Nu har ni sett att man kan avrunda på lite olika sätt här också. Nu kan ni glömma bort det där. Det där ska ni aldrig använda, skulle jag vilja påstå. Eftersom så fort som ni gör beräkningar så ska jag göra alla siffror följa med ända till när då? Jo, när vi presenterar ett värde. Och vi kan i samband med presentationen av ett värde bestämma hur många decimaler som ska presenteras och sådär. Men det ska vi aldrig göra en beräkning innan. Utan det kan vi överlåta till när vi presenterar resultatet. Så skulle jag skriva ut Celsius rounded här till exempel, eller Celsius snarare. Då hade jag sett till i samband med presentationen av det. Att det skulle ha varit ett visst antal decimaler. Så avrunda aldrig några beräknade värden innan presentation. Ja, så var det en fråga angående ignore-filen här och de här två filerna. Och de finns med därför att, kommer jag inte ihåg vilken ordning som jag la in de här grejerna. För det finns nämligen när de ignorerar dem där. Här har vi det. Den ska ignorera allting i VS Code utom de här fyra filerna. Det är av den anledningen de finns med alltså. Så den ignorerar allting utom de där. Sen kan man ha synpunkter på om de ska finnas med där eller inte, men det är därför de följer med hur som helst. Aritmetiska operatorer. Några frågor runt omkring dem? Nej, vad bra, vi går vidare. Boolska uttryck. Fungerar precis på samma sätt alltså som i JavaScript, och skönt. Förutom de här sakerna. Så nu får ni vänja er att göra jämförelse mellan olika värden med två likhetstecken. Om ni ska kolla olikheten så utropstecken, likhetstecken. Varför har vi inte tre här? Som vi har JavaScript, tror. Ja. Förlåt? Det är ett starkt typat språk, precis. Så skillnaden med, alltså i JavaScript har vi två likhetstecken respektive tre likhetstecken. När vi använder två likhetstecken i JavaScript, då jämför vi bara värdet. När vi har tre likhetstecken i JavaScript, då jämför man först typen, sen värdet. Om typen är de samma, då fortsätter man att jämföra värdet. Men här har vi ett starkt typat språk, så ja, vi jämför det rakt upp och ner. Så här har vi inte det behovet. Utan här är det likhetstecken, eller likheter gör vi med två stycken likhetstecken. Och skillnad, vill vi kolla skillnaden så är det då, eller olikhet, så är det utropstecken lika med. Logiska operatorerna är exakt de samma. Ja, villkorsoperatorn har vi också.
Har ni koll på hur den funkar? Det är ett slött sätt att skriva en if-else-sats i princip. Då kan ju i det här fallet så läser man in ett tal ifrån tangentbordet som användaren matar in, och sen så undersöks ju om det här talet är negativt eller positivt, va? Men det här är ju alltså precis samma sak som att skriva if just det. Nu är det C-sharp, då sätter vi klammerparenteserna sådär. Det som står här uppe, det är precis samma sak som jag har skrivit här. Vilket är enklast att läsa. Ja, vet man vad en if-operator är för någonting, så då är det väl ingen snack om saken att det som står på satsen 12 förhoppningsvis är det som att betrakta som enklast att läsa. Men det är ju sådär som det fungerar i alla fall. Så här har vi de olika delarna som är lätt att identifiera i vår if-sats. Vi har villkorsuttrycket, om det är sant så gör den det som står mellan frågetecknet och kolonet, nämligen lägger till den där strängen negativt till resultatet. Är det som resultatet av villkorsuttrycket false, så gör den det som står mellan eller efter kolonet då. I det här fallet så blir det då positivt. Men det är ju inte bara if-operatorn som finns. Vi har den här operatorn med två frågetecken. Motsvarigheten till den i JavaScript är två stycken vertical bars. Det vill säga, är det någonting som står till vänster om den här operatorn som är null eller betraktas som false, då gör den det som står omedelbart till höger om den. Precis på samma sätt som i JavaScript då, den här operatorn med två vertical bars. Däremot så, jag tror inte den här operatorn, motsvarigheten till den, finns i JavaScript. Och null conditional operator, men det är ingen som säger så tror jag. När den kom där så kallades den Elvis-operatorn. Det ser ut som, ja, det är någon som har två ögon och en snajsig lugg där, va, som man kallade den inledningsvis, som inte annat för Elvis-operatorn. Och den här, den gör att vi kan skriva väldigt mycket kortare uttryck, kod. Och tanken med alla de här operatorerna och hur de fungerar, det är att vi ska kunna ta och skriva kod som är kortare att skriva, blir mindre liksom risk att jag skriver massa fel i onödan och sådana här saker. Men här ser vi ett exempel på den här. Skulle jag ta och skriva så här, secret number to string, rakt upp och ner så här. Just det, så var det semikolon också. Oj, det kommer väl ta 11 veckor innan jag har lärt mig att jag behöver skriva dem igen. Vad skulle det hända om secret number i det här läget har värdet noll? Ja. Den skulle krascha på det här. Visst, korrekt. I och med att vi inte har något giltigt referens till ett objekt här, om secret number har värdet noll, så kan jag ju inte anropa någon metod som är kopplad till det här objektet, för det finns ingenting, va?
Ja, det var jobbigt då. De måste ju först säkerställa att om det nu är som så att secret number är skilt ifrån null. Ja, just det. Då blir det säkert nämligen då. Men för, istället för att skriva en if-sats och sen ihop med det så kan jag istället välja att skriva på det här viset. Då kommer den först och främst att bara att anropa to string under förutsättning att secret number inte är null. Sen har jag ju kopplat ihop det här med den där operatorn också. Så är det som så att det här uttrycket här ger en null tillbaka. Okej, då gör vi det som står på andra sidan här, nämligen okänt i det här fallet. Så förhoppningsvis kommer det ut okänt i det här fallet eftersom secret number har ju värdet. Det hemliga talet är okänt, va? Ger vi den ett värde som inte är null då? Det hemliga talet är 42. Skulle vi ha löst det där utan de här operatorerna, då var vi tvungna att skriva väsentligt många fler ADK-kod, va? Ja, ska ni använda de här till förbannelse, de här olika operatorerna? Ni gör det om ni vill eller inte. Här har ni ett smörgåsbord som har blivit lite fler rätter på bara. Sen kan man ju börja fundera på det som står här, int frågetecken. Varför då? Vad innebär det här för något då? Det är ett starkt typat språk det här. Int kan ju bara innehålla värden mellan minus 2 miljarder upp till plus 2 miljarder, va? Och det är ju sant när det står så här. Men sätter jag dit ett frågetecken här så innebär det att okej, förutom alla värden som en int kan ha då, så kan den även ha värdet 0. Och det här, det har sitt ursprung egentligen att vi är i behov av att kunna representera värden som ibland är ett heltal, men ibland så vet vi ingenting alls om vad heltalet är. Det blir noll här då. Vi har inte undefined så som man har i JavaScript. Och det där är ju kopplat till hur saker och ting ser ut i databasen. Nu har inte ni läst någonting om databaser, va? Men är det som så att man konstruerar en databas så kan det vara som så att man tillåter att vissa fält i databasen inte innehåller något värde. Och innehåller de ett värde så måste de vara av ett heltal. Innehåller de inte något värde, och vi hämtar ut alla de där sakerna som finns i databasen. Hur ska vi då kunna representera ett värde som inte finns då? Ja, det var då man hittade på det här sättet att uttrycka det då, och att det där betyder att det är nullable int. Det var lite om de där operatorerna. Styrstrukturer fungerar precis på samma sätt egentligen, just utom switch-satsen faktiskt. Men den använder man så sällan så det kan vi strunta i. I C-Sharp 7, från och med C-Sharp 7, det som ni kör, så behöver man inte skriva den här koden på det viset som vi har här, utan jag ska ta bara visa hur man kan skriva den. Det fanns de som retade sig på saker och ting, nämligen den här syntaxen. Nämligen att man var tvungen att deklarera number innan man använde den. Ja, så är det ju med allting, va? Men då har man väl hittat på nu då att det går alldeles utmärkt att skriva int inuti den. Sådär. Då slipper jag ha den deklarerad innan, utan gör det i samband med det som står out här. Och där får ni ta och läsa på själva om ni är lite mer nyfikna på saker och ting runt omkring hur out fungerar. Eller ska jag ta något kort om det här? Vi läser in någonting från tangentbordet. Det är som den kodsnutten gör. Vi får tillbaka en sträng. För readline, den ger alltid tillbaka en sträng nämligen. Det ser ni alla längst ner här, va? Stringconsole.readline, den returnerar en sträng.
Ja, klarar ni inte av liksom att tolka det här, då ser ni också att det finns en rubrik som heter exceptions här också. Och den kastar ju en massa undantag om det skiter sig på det ena eller andra sättet, va? Så egentligen så när jag använder ansvot som jag använder konsol readline, då ska jag omsluta det här till try catch block. Det här är så himla vanligt att man vill göra de här sakerna, så därför har man skapat en metod här som heter try parse, som alltså i princip gör som så att den kombinerar ihop parse int.parse med en try catch sats. Det den här gör helt enkelt, den här returnerar ett boolskt värde, true eller false. Gick det bra att tolka det här, den här strängen över till ett heltal, då returnerar den här true. Och resultatet hamnar i, var någonstans? Jo, i number. Och det är därför som det står out framför här. Och det där har att göra med att det där är en referens, inte är en referenstyp. Ja. Vi kan inte referera till det, men däremot så vill vi trots det kunna göra det, och det är det som outfixa tillåt oss här. Switch-satsen, den är ju lite annorlunda egentligen gentemot hur den ser ut faktiskt i, eller vad man är tvungen att göra om man jämför med hur man gör saker och ting i JavaScript och många andra C-härledda språk. Nämligen att man måste uttryckligen skriva break efter varje case. Det finns ingenting här som heter liksom automatisk fall through. Jag kan skriva case 1 colon och sen case 2 colon. Men så fort som jag skriver någonting här emellan där, så måste jag skriva lite ett break här. För det är ett väldigt, väldigt, väldigt vanligt fel att om man tittar i C-program och C++-program att man glömmer att skriva en break. Så då körs ju allting under case 1 och sen så pang kör den det som finns under det här lilla exemplet under case 2 också. Och det är kanske inte riktigt det man vill ska göra, va? Så därför så bestämde man sig alltså när man konstruerade C-sharp att de där misstagen, det ska vi hindra genom att konstruera språket på ett specifikt sätt, nämligen att tvinga oss programmerare att alltid skriva dit ett break. Och är det som så att man vill ha en automatisk fall through, eller man vill ha en fall through från den ena nivån till den andra, så ska vi bara se om det finns något sånt exempel här. Här ser vi ett exempel på fall through då, från case 2 till 3. Case labels. Vad fan, jag tittade ju på det igår. Där hittar vi det. Vill man gå till en annan case, då får man använda go to. Jag brukar säga, det är nackskott på de som skriver programkod som kräver att man skriver go to någonstans. Och då kan ni gå tillbaka till 70-talet och hålla på med basic, och så har ni det spaghetti-kodandet serverat. För liksom det bjuder in till det genom att använda go to för att hoppa in ett program, alltså det, då blir det spaghetti av det. Men här är det enda tillfället då det är okej att använda det. Det är när vi ska gå till en annan label inuti en switch-sats. Nu ska jag inte demonstrera det här i år, för det brukar jag göra. Jag brukar säga också när jag demonstrerar, jag skriver bara go to en gång om året i den här föreläsningen, och så är det faktiskt. Jag har inte råkat ut för någon gång än så länge när jag suttit och kodat i C-sharp att jag varit tvungen att använda go to. Men det finns väl säkert de tillfällena där det är användbart, för annars hade det väl inte funnits med såklart. Men behöver ni använda go to så är det som ett misslyckande. Så kommer jag säkert bli överröst med massa exempel där det är jätteanvändbart. Alltså, men, ja. Efter pausen ska vi titta lite närmare på felhanteringen. Den fungerar också som tur är på samma sätt som i JavaScript. Bara lite annorlunda. Men det tar vi efter pausen. Vi tar, hur mycket klockan? Den är 60. Vi tar 10 minuters paus.
Sådär ja. Välkomna tillbaka. Felhantering står det på tapeten här och jag menar, det var som jag sa innan här att det fungerar väl i princip på samma sätt som hur saker och ting fungerar i JavaScript, så det är inte så mycket orda om att alltså, vi kastar undantag och vi fångar dem. Vi fångar dem precis på samma sätt som med en try catch. Skillnaden är väl det att i JavaScript då kastar vi undantag som är av typen error på det ena eller andra sättet. Här heter basklassen för alla undantag exception. Så vi kastar och fångar exception-objekt här. Och återigen som sagt så fungerar det här precis på samma sätt. Vi kan väl ta och kopiera den där kodavsnittet här och ha någon diskussion runt omkring den. Så en statisk metod här, returtypen är int, den heter readOddInt och den, vi har inga parametrar som vi behöver skicka med till den här när vi anropar den där. Vi läser in ett heltal och så returnerar vi det här heltalet och under förutsättning att det här heltalet är udda. Och det är bara det som är korrekt så att säga. Och så en gång i tiden när jag började koda just Windows-applikationer var det för en herrans massa år sedan så var det som så att funktioner de returnerade felkoder om det gick fel i dem. Och det var väl inte så himla bra konstruktioner och det var därför som det senare kom den här möjligheten med undantag så att man kastar ett undantag när något fel inträffar inuti en metod i vårt fall här. Och man kan ju kasta undantag av jättemånga olika orsaker så därför så finns det en hel skrälldus med olika exception-typer. Bland annat den som heter invalid operation, exception. Och bara den där liksom själva undantaget i sig då talar jag om rätt så mycket information om vad det är för någonting som har gått åt pipan. Va? Och även i det här fallet, precis som i JavaScript, så kan man skicka med ett mer beskrivande felmeddelande. Till exempel i samband med att man instanserar ett objekt. Man kan skicka med fantastiskt mycket mer information också, men det struntar vi för tillfället. Men grejen är den i alla fall att när ni håller på och kodar i C-sharp, då ska ni definitivt inte låta en metod returnera ett värde som är liksom en felkod, om jag uttrycker mig så. Utan då kastar ni alltid ett undantag. Sen är det upp till den som anropar metoden, om det nu är som så att man vill fånga det här undantaget och hantera det på något sätt, eller om man bara låter det gå vidare till systemet som hanterar åt oss då på ett kanske inte så grafiskt tilltalande sätt kanske i alla lägen. Men inträffade fel i funktioner, se till att kasta undantag. Och jag menar det är fortfarande samma reserverarord som används, throw, det är fortfarande samma reserverarord, new, som används när vi ska instansiera ett objekt av en specifik typ. Jaha, vilken typ ska jag kasta då? Jag vet man inte riktigt vad man ska välja då. Det är väl aldrig fel att välja exception som är basklassen för alla fel. Så det är som så att try tänkte jag skulle slippa skriva så mycket. Bra. Så står det ju system-punkt där, men i och med att det står using system där uppe så behöver jag inte skriva system.exception här. Utan då är jag inte att tala om att jag är intresserad av allting som finns i namnrymden system. Så då vill jag försöka exekvera då. ReadOddInt. Och går det där bra så skriver väl ut det där då. Jag kastar inte felet vidare. Det gör man genom att bara skriva throw i en catch-sats. Då kastar man det felet vidare. Utan jag vill väl ta
ta hand om det här och behöver jag en referens till det här objektet som har blivit kastat. Och sen så vill jag väl kanske presentera ett felmeddelande också. Message heter det här också, precis som i JavaScript, att här är det ett stort M. Så med en try-catch-sats så kan jag då ta och fånga eventuella fel som inträffar. Va? Och ett fel inträffar ju i det här fallet, om vi nu kikar som hastigast på den här koden. Det är alltså under förutsättning då att jag matar in någonting som inte är att betrakta som ett udda heltal. Och kastas det ett fel här också. Det finns ju lite andra saker och ting runt när det gäller felhantering här som kan vara värt att nämna. Nämligen, det finns något som heter finally. Och det som står i finally-blocket, det kommer alltid att exekveras. Ibland så finns det faktiskt tillfällen om man är intresserad av det. Så oavsett vad det är för någonting som kommer att hända här i try-blocket så exekveras alltid det som står final i blocket. Så den kommer alltid att skriva ut, körs alltid här, oavsett vad det är för någonting som händer i try-blocket. Är det som så att det kastas ett undantag då, så att read on int kastar ett undantag så att vi hamnar ner i catch-blocket. Okej, då körs det som står i catch-blocket och sen så körs ju alltid det som står i final i blocket. Så oavsett vad det är för någonting som händer, om koden exekveras i try-blocket, om koden exekveras i catch-blocket, så exekveras final-blocket alltid. Okej då, en liten kuggfråga då. Nu skriver jag så där. Och lämnar jag try-blocket, kommer finally-blocket trots det att exekveras eller inte? Svaret har ni faktiskt på rad 22. Vad är det som står där? Körs alltid. Den körs alltid. Den körs även i detta fall. Så alltså precis innan då return-satsen exekveras på rad 14 så exekveras kodavsnittet som finns i finally-blocket. Så oavsett vad vi gör här i våra try-catch-block så det vi skriver i finally-blocket körs alltid. Och det här fungerar precis på samma sätt som det gjorde i JavaScript, för här har ni finally-block där också. Ja. Ofta så namnger man den här referensen som är till ett exception EX. Antingen D eller E. Sen om vad du kallar den, det spelar ingen roll. Det kan stå Kalle, Pelle, Olle eller vad som helst. Det är en referens till ett objekt som innehåller information om undantaget som har kastats. Och är det som så att det är den här satsen som exekveras, så kommer EX att referera till det här objektet som vi skapar här nere. Så det beror på lite vad som händer och sker där, men EX är en referens till ett objekt hur som helst i alla fall. Så det är inga problem liksom att kasta undantag, det är inga problem att fånga undantagen heller för den delen. Finally-blocket kan vara användbart i vissa fall. Och sen så kan det ju vara som så här att vi har behov av att ha lite olika hantering beroende på vad det är för fel som inträffar. Så därför är det som så att vi kan ta och fånga olika typer av fel. Som till exempel angets i ett tal eller slutet intervall mellan 2 och eller mellan 0 och 255. Jag använder byte här för den är just från 0 till 255. Matar jag in någonting som är mindre än 0 eller större än 255, då kastar den här funktionen parse ett undantag som heter overflow exception. Det var med andra ord, vi befinner oss utanför talområdet för typen.
Är det som så att jag matar in någonting som jag inte kan betrakta som ett tal, så okej, då kastar den ett format exception, för då är det fel på formatet som jag skrivit in. Det går inte att tolka det här till ett värde av typen byte, va? Eller mellan 0 och 255. Sen kan det vara som så att den där parse kanske kastar massa andra skumma fel. Okej, då fångar vi alla de här med hjälp av exception här, va? Det är den som, det är slasktratten. Den plockar upp alla andra fel. Jag kan inte skriva den här först. Den hugger ju på allting eftersom det är basklassen för alla undantag. Så alla de här andra speciella undantagen som jag kanske vill hantera beroende på vad det är för någon typ, va? Som overflow exception, så vill jag visa det där felmeddelandet. Är det då ett format exception? Okej, då vill jag visa det där felmeddelandet istället. De måste alltså stå innan den sista catch-satsen som vi kanske har med exception här. Och är jag inte intresserad överhuvudtaget att presentera något meddelande eller någonting sånt där, då kan jag bara skriva catch. Då behöver jag inte ha med det här överhuvudtaget. Så, vi kan alltså anpassa vår felhantering i väldigt stor utsträckning genom att titta på vad det är för några undantag som har blivit kastade. Och ibland är det ju så här att beroende på undantaget så kanske det är som så att vi kan försöka så att säga, återställa och försöka på nytt igen. Medan andra typer av fel kanske är så allvarligt som måste avsluta applikationen. Här har vi möjligheten liksom att filtrera den där informationen och göra det vi behöver göra i olika situationer. Och två stycken slides som jag var tvungen att skriva om till förra året när vi körde .NET Core 1.1. För då kunde man nämligen inte göra på det här viset som jag har presenterat här, utan man var tvungen att hantera det på lite annorlunda sätt. Man var tvungen att använda en typ som heter file till exempel. Men nu kör vi i året .NET Core 2. Vad det nu är för någon version. Och det innebär bland annat att jämfört med .NET Core 1.1 att det finns 20 000 fler API:er implementerade. Bland annat de här API:erna som man använder när man jobbar med filer. Då, så nu kan ni då hitta i princip vilket kodexempel som helst. Oavsett om det är .NET Framework eller om det är .NET Core 1.1 eller vad det nu är för någonting. Men framförallt .NET Framework så kommer det fungera även i .NET Core 2.0 eftersom det är mer komplett i nu för tiden det här SDK:t. Därför så har jag också återställt det till på det viset som jag hade koden när jag använde mig av .NET Framework i den här kursen. Och det är lite enklare. Så i det här fallet så när vi ska ta till exempel och jobba med Streamwriter här, för det är den typen som man kan använda sig av när man vill skriva till en fil, skriva text till en fil. Och vilket sätt är bäst då? Jag kan säga, det här är inte det enda som finns. Alltså det finns säkert 10-20 olika sätt som man kan öppna och skriva till en textfil på. Jag har försökt plocka fram det som är det enklaste sättet att göra på det här på. Det kanske inte är det effektivaste i alla lägen, men det är ett enkelt sätt att göra det hur som helst. Det kan väl vara läge att provköra lite. Hittills när vi har kört våra program och console write, console read, line och allt sånt har det fungerat hur bra som helst, hur enkelt som helst. Men det är ju inte allting som finns i system. Precis på samma sätt, så det är inte all funktionalitet när jag har suttit och kodat JavaScript på Node-plattformen till exempel som har funnits att tillgå direkt. Ni har ju varit tvungna att skriva require och sådana här grejer, va? Okej, motsvarigheten är C-sharp här, är using. Och nu är det som så att Streamwriter, den finns inte i namnrymden system. Så Streamwriter finns någon annanstans. Och det är väl tur det då att om man är inte miljöskadad som jag som vet vad den där hör hemma då. Men det den gör här, så den saknar ett namespace alltså för Streamwriter. Men en god idé är det att klicka på den här lilla glödlampan där. För där står det lite olika sätt som man kan göra det här. Jaha, det finns tydligen ett namespace som heter system.io som Streamwriter innehåller då.
Den skulle man kunna använda, eller så kan vi skriva den fullständiga sökvägen till Streamwriter som är system.io.streamwriter. Då kommer den att hitta den här. Den finns redan. Det kanske är som så att den här Streamwriter är en klass som vi behöver generera. Okej, det kan vi få lite hjälp med. Och stoppa in en ny fil och allt möjligt sådana här grejer. Men det är ju, vi ska använda något som är befintligt så vi väljer den där. Och det den gör här nu då, där lägger den till alla överst då, system.io. Och nu har vi tillgång till Streamwriter och det röda strecket under Streamwriter har försvunnit. Va? Ett annat alternativ det skulle vara som sagt att jag identifierade Streamwriter med hela dess adress så att säga och skriver allting där. Va? Men det skriver jag det på ett antal olika ställen i min fil. Alltså det blir ju fult och tråkigt och det blir bättre att vi samlar alla de här som är inkluderade på ett enda ställe. Så, då ska det väl gå bra att köra den där koden förhoppningsvis. Va? My text file ska den skapa. Och det gör den, som ni ser. My text file. Mats är snäll, innehåller den också. Väldigt vad trevligt program det här var. En svårare än så där är det alltså inte att skapa en textfil. Ni som eventuellt sitter i Visual Studio 2017 Enterprise, då kommer det inte att bete sig precis eller på det här viset som ni gjorde här. För här hamnar ju textfilen i roten på, eller liksom på vår applikation. Va? Kör ni det här i Visual Studio 2017 så kommer den säkert att bli placerad i debugg-katalogen någonstans. För det är där som exe-filen finns eventuellt och det beror på lite vilken projekttyp man skapar också. Och det är där som filen skapas och den görs alltid i förhållande till var den exekveringsbara filen finns någonstans. Men i den här världen vi befinner oss just nu med .NET Core och allting sånt där så hamnar den alltså i roten på vår applikation. Okej, vad gör det här då? Using. Det står using där uppe också. Har de någon koppling till varandra? Alltså det är using som står på rad 10 och det är using som står på rad 1 och 2. Finns det någon beröringspunkt däremellan? Nej, det gör det inte. De har ingenting med varandra att göra, utan det här har en helt annan innebörd egentligen. När vi öppnar någonting, är det viktigt att vi stänger efter oss? Ja, det är det ju. Såklart, va? Så när vi öppnar en fil så är det viktigt att vi stänger den efter oss. Har jag någonstans där filen stängs här då? För den öppnas i konstruktorn här filen. Ja, det står faktiskt här. Men då måste man förstå vad det är för någonting som using gör, vad den expanderar till. För det är faktiskt ett makro, kan man nästan säga i det här fallet, som man har valt att kalla using här. Det som den här expanderar till, det är ett try-catch finally-block. Kan ni lista ut vad som står i finally-blocket? Det är blocket med call som alltid var garanterat att exekvera oavsett vad som hände i try-blocket. Eller oavsett vad som händer i catch-blocket så exekveras alltid final-blocket. Filen stängs i final-blocket. Det är det som händer. I try, alltså en streamwriter-konstruktorn så öppnas filen, den läses igenom allting sånt där. Och sen så när vi lämnar det här using-blocket, då är det motsvarande. Då lämnar vi den här try-catch-final-satsen egentligen som det expanderar till. Då exekveras koden som finns i final-blocket, filen stängs. Så det behöver vi inte fundera på. Så det är därför som det är jätteviktigt att stå using där. För då behöver vi inte själva stänga den där för hand. Nu syns ju inte det här. Fel håll. Längst ner här så står det en liten vit ruta. Nu har jag tyvärr inte det här verktyget installerat på min dator längre av någon konstig anledning.
Jag blev väldigt förvånad, men jag orkade inte installera om Visual Studio 2017 Enterprise. För det här är nämligen en disamblerare, säger man kanske på svenska. Där man alltså kan gå in och läsa en fil som innehåller IL-kod, det vill säga den här DLL:en som skapas när så fort som vi bygger vårt projekt och vi kör det, så skapas den där. Och det är i princip en ren textfil, alltså, eller typ i alla fall kan vi säga. Men här ser vi då vad det här using-blocket expanderar till. Det står try där och sen så finally. Nu står det inte closed utan står dispose, men dispose leder till att en fil stängs. Så behöver vi inte gå närmare in på vad dispose gör för någonting egentligen. Men beviset för att expandera till ett try finally block i alla fall. Okej, Streamwriter skriver vi med, Streamreader läser vi med. Så nu har vi väl skapat en fil så vi kan ta och läsa lite då. Så det den här gör är att den instansierat av bok av typen Streamreader. Den finns i samma namespace som Streamwriter. Så därför behöver vi liksom inte lägga till någonting annat än system.io som redan finns på rad 2. Och vi kan öppna den här textfilen och sen så kan vi ligga och läsa den här rad för rad för rad till exempel. Eller så kan vi ligga och läsa alla raderna på en och samma gång. Men här ligger jag och läser rad för rad och skriver ut rad för rad också dessutom. Så det bör bli som så att konsolfönstret här borde då innehålla två rader. Så, och det gör det väl också, va? Nämligen innehållet då i den här textfilen, va? Men man kan ju ta och läsa det här på många olika sätt. Och det här är, med hjälp av Streamreader och Streamwriter så är det enkelt att skriva respektive läsa från filer hur som helst. Och det här var ju textfiler. Hur många är det så har vi som har börjat jobba med examinationsuppgiften för det här? Handlar det om att läsa en JSON-fil? Kommer väl att demonstrera det här lite grann då. Vi behöver väl ta och skapa en JSON-fil också först och främst. I vårt lilla exempel här som vi kan jobba med. Den hamnar där, den är väl inget bra ställe. Så där ligger den i roten, det blir väldigt mycket bättre. Okej. Det är ju hyfsat lätt i JavaScript att läsa JSON, va? Det är väl synd att säga att det är hyfsat lätt i C-sharp att göra det där. Det finns alltså ingenting i själva språket i sig i .NET-ramverket som hjälper oss med det här. Utan man måste trixa och fixa lite grann. Och man kan ju göra det här på jättemånga olika sätt återigen. Men jag ska inte ta och... Vi ska fokusera på det som är här längst ner har jag tänkt mig. Men man kan ju ta och läsa det här på lite olika vis. Som det här exemplet här nu då, så använder vi Streamreader och så läser vi in den här och sen så läser vi hela filen i ett enda svep med hjälp av en metod som heter read to end. Läser den inte rad för rad alltså, utan allting i ett enda svep. Sen när jag väl har läst in det där, för då har jag ju fått det på JSON-format. Så den här strängen då för read to end, den returnerar alltså en sträng. Och strängen innehåller då JSON, och då måste vi ju på något sätt göra om det här JSONet till någonting som C-sharp gillar då. Ja. Vi ska alltså deserialisera det här datat. Vi ska översätta det från ett format till ett annat.
Och då finns det något som heter JSON Convert. Så googlar man på liksom C-sharp parse JSON, då kommer de garanterat att rekommendera att man ska använda sig av en typ som heter JSON Convert och kanske till och med deserialize object också dessutom. Visst, okej, det där kommer att översättas det här JSON till något format. Vilket format? Jo, det som står här. En string array kommer det här att översättas till. Och sen så här nere då så blir det en array som man kan joina då de olika objekten med varandra och, eller strängarna med varandra och så presenteras det där. Men det där var mycket kod att skriva. Det här var lite mer, mindre kod att skriva. Den tar vi. Innebörden är dock densamma. Nämligen att vi ska ta och öppna en fil som innehåller JSON och vi ska ta och konvertera det här över till något lämpligt format. Och det som står mellan mindre än och större än tecknen här, det är själva formatet som den här ska ge oss tillbaka. Och då vill jag ha en string array här istället. Då kommer alltså movies bli av den här typen string array här. Då skulle jag lika gärna kunna skriva string array här, för nu vet jag ju vad den där blir för något. Vad bra, då försvann ju, tog jag bort list här som är en dynamisk array kan vi säga, men det kommer vi till. Det är fortfarande rött under JSON convert här. Ja, men det var ju någonting med något frågetecken där, så man kunde lägga den där över och sen så kunde man. Jaha, här finns det liksom ingen using ju. Här finns det liksom bara förslag på att generera upp massa olika metoder, klasser och vad det nu är för någonting va. Det är ju ingen höjdare alltså. Det där ska ju finnas färdigt. Ja, det här är precis på samma problematik som ni kan råka ut för om ni är i behov av att använda fetch till exempel i JavaScript. Och ni är tvungna att göra npm install av fetch va? I alla fall på serversidan. Eftersom inte det finns med. Och det är precis samma sak här med JSON convert. Alltså vi måste göra npm install av någonting här. Nu kör vi ju inte NPN här såklart, utan nu har vi en annat ekosystem att leka med. Och, gud, kommer jag ihåg det här i huvudet? Jag börjar bli trött nämligen. Det här har jag inte antecknat. Ah, ja. .NET är väl bra till att börja med. Add pack. Package. Vi ska lägga dit ett nytt paket. Okej, vilket paket då? Ja, men vad finns fetch för något paket då? Man måste ju ta reda på det va? Nu vet jag att det heter newtonsoft.json har jag för mig att det var i alla fall. Så det är paketnamnet som jag skriver efter add. Där det verkar som det där gick bra. Eller? Nej. Newton. Kan ju skriva som jag säger. Så bra, nu kommer det fram en using Newton här va. Nu har jag tillgång till att använda mig av deserialize object också dessutom. Men vad var det för något som hände här egentligen? När jag skrev .NET add package och så namnet på paketet. Har vi någon package .json här då? Nej, det har vi ju inte. Men däremot så har vi ju vårt projekt. Och det som den har gjort här nu då, den har skjutit in den här informationen. Så här har ni ungefär motsvarigheten till NPM va?
i .NET Core-världen. Det är alltså i CSPROI-filen som den här informationen handlar. Där include talar om vad är det för någonting som ska inkluderas och vilken version det ska vara av också dessutom. Och efter att man har lagt till de här grejerna, då kan man behöva köra .NET Restore, vad det är som jag svarar och klickar på, okej, gör det där. För då hämtar den in allting som den behöver hämta in för att de ska få saker och ting att fungera. Och fungerar allting som det är tänkt här nu då, så måste bara se så att det funkar, för annars så har vi en rätt rolig sak. Nej, vad bra. Det kommer ut varje film här som fanns i JSON-filen komma separerat, va? Precis som det skulle göra enligt koden. Okej, det här JSON:et vill jag att det skulle tolkas till strängar i det här fallet, va? Om jag nu är övertygad om, fast förvissar om att den inte bara innehåller strängar här, utan de här strängarna kan dessutom tolkas som heltal. Jag undrar vad jag ska skriva istället för string där då. Int. Vad jättebra, då får jag tillbaka en int-array med massa heltal i. Den sköter om allting, jag behöver inte tolka det eller på något annat sätt. Så då fick ni den gratis till examinationsuppgiften förhoppningsvis där i alla fall, va? Så där man kan säga angående det, så att det är så viktigt att man stänger filer, eftersom man tittar på den här read all text och den borde öppna och stänger efter sig och allting sånt där, så behöver vi inte fundera på i det fallet där. Och det var väl exakt samma problem på att uttryckt på ett lite annorlunda sätt, vilket det är nu som kan passa egentligen. Ja. Finns det en library som man kan se hur de här fungerar? Finns det en library där man kan se hur de här grejerna fungerar? Man kan gå in på Newtonsoft och sen kan man titta på dokumentationen där i så fall, om man är lite mer nyfiken och vet just någonting om det här. Men annars är det som så att de flesta andra paket, alltså de är dokumenterade på det ena annat sätt. Och de är stora som Newtonsoft är, då har de en egen webbplats och sånt där. Annars så finns de oftast i repositories. Hela .NET Core-historien, alltså allting det här, det är ju öppen källkod. Rubb och stubb. Så här kan ni gå in och bidra om ni hittar någonting som ni vill bidra med också. Och göra bara en pull request på det, så får vi se om det kommer med nästa version. Men hur som helst, det här var lite kort om egentligen att serialisera JSON och sånt där, och det behöver ni inför examinationsuppgiften. Och jag har varit inne och uppdaterat inte själva examinationsuppgiften i sig. Ett varningens finger, då ska vi se, jag hoppas att den kommer igång nu då. Det var ju problem med det här igår. Eller i förrgår. Eller ja, i måndags, ja. Hallå, kom igen. Här står det beskrivet i praktiskt examinationsuppgift gången för hur ni ska bära er åt för att komma igång med examinationsuppgiften, allting med det här som hantering av repron och ja, pulse request liksom, eller vi ska hämta lite saker och ting, och bland annat så står ju den här historien här också. Jag körde den här ifrån PowerShell och det gick ju riktigt åt pipan, för det kom med en massa skräptecken i den här gitignore-filen som inte var synliga, som gjorde att den inte fungerade överhuvudtaget, och sen försvann 2 timmar av min dag. Ett varningens finger här då, för att använda det här om ni kör i alla fall ifrån PowerShell-prompten om ni sitter på Windows-plattformen. Då är det väl kanske enklare och bättre att använda gitignore.
och skriva in saker där, kopiera det och klistra in det i ett textdokument, va? Så då behöver inte ni slösa bort några timmar av ert liv som jag har gjort idag på förmiddagen. Så där, det var det jag hade tänkt att köra idag. Nästa föreläsning hade jag tänkt att ha imorgon eller på, vad är det för dag idag, onsdag. Ja. På fredag, men det blir det inte, utan det blir på måndag istället. Så väl mött då. Måndag 12:15. Tack för idag. Nej, det tror jag.